Ja, då står vi här med Peter Pansablaha. Yes. Välkommen tillbaka till Södertälje. Tack, kul att vara igen. Hur är läget med dig? Det är bra, bara bra. Hur kommer det sig att du drog igång det här med barnens hinderbana? Vi snackade lite i gruppen och ville hitta på något kul event där vi kunde tacka alla barn som kollade på oss och även aktivera dem och liksom få dem ut ur soffan och röra på sig, motivera dem, inspirera dem. Och då tyckte vi en hinderbana är bra och sen att de får möta oss och träffa oss också så vi kan peppa dem lite. Det är en kul utmaning i gatlopp, för många har aldrig trott att de kanske ska få springa ett gatlopp mot dem de tittar på tv. Så att det är kul att kunna ge den upplevelsen till barnen. Det är andra året när det är Södertälje. Ja. Hur kommer det sig att ni valde att besöka just Södertälje? Nej, men det är en stor stad liksom, och det finns ett stort upptagningsområde och finns många barn här. Och sen så ville Södertälje kommun också att vi skulle komma hit, så då har vi kört här. Kan du berätta lite om banan också? För det är nya hinder i år, va? Ja, exakt. Så det är 16 hinder i år, så det är lite fler. Och sen gatloppet. Många hinder är ju nya för i år. Vi har 5 stycken nya hinder. Och det är en ganska stor variation. Liksom, man måste klättra, man måste gå balansgång. Det är en pool man ska gå över. Och det är många hinder som är liksom jobbiga att ta sig igenom, helt enkelt. Så det är en kul bana, men den är också byggd med säkerhet så alla klarar den. Ingen ska göra sig illa och sådär. Så att... ja, även mindre barn klarar banan helt enkelt. Då var du med 6 säsonger av gladiatorerna, riktiga gladiatorerna då. Ja, hur kommer det sig att du valde att tacka jag till att vara med i den tv-serien då? Nej, men jag tycker det var skitkul. Jag tittade på gladiatorerna när jag var yngre, första vändan. Och jag sökte som utmanare då och kom inte med som utmanare. Men kom med. Jag har varit med 7 säsonger, för jag spelade Attila också 2004, en annan gladiator. Så när jag frågade igen om jag ville vara med så var det självklart liksom. Det är ett superkul program, jag älskar tävlingsmomenten och jag älskar skådespeleriet och få spela pansar och bjuda på show liksom. Ja, hur kom pansar till då? Ja, men TV4 hade skissat på en karaktär som skulle vara lite galen sådär, men inte så som jag spelar honom. Men man får lite friande, men det finns också en grundidé liksom så här, det här vill vi skapa med den här karaktären. Så då, ja, körde jag loss bara och så vart det ju succé, omtyckt karaktär, så då bara byggde vi vidare på det och gjorde galna grejer liksom. Vet du om det kommer någon ny säsong? Det är ingen som är klart än. De kör repris nu på 6 avsnitt på TV12. Börjar 24 augusti tror jag. Så kommer det gå en repris och sen så blir i så fall inspelningar nästa år. Inget i år. Vilken är din favoritgren då i gladiatorerna? Jag har 2 som jag gillar mest, det är gatloppet och hängbron. De 2 är riktigt kul, det smäller mycket där. Och... vad har du för förväntningar på kvällen då, eller dagen? Att det kommer mycket barn och att de är peppade och taggade. Och att det blir en riktigt kul upplevelse för alla barn som är här. Och att vi får det här bra vädret med oss hela dagen. Och att jag får många tuffa barn som springer mot mig i gatloppet, så jag får kämpa lite. Då får vi tacka så jättemycket för att du ställde upp. Tack. Tack själv.